Du fotar va? Ja. Ja, bra. Måste ha många bilder. La la la. Vad gör du för något? Ja, men det är förvånat lejon liksom. Du sa fota bara nu. Då ska jag kanske testa. Livet är fyllt av massa problem. Som att få slut på surf, försöka bli modeinfluencer, avleda lärare och klura ut hur många jag kan bjuda på min fest. Vilken tur då att vi har min polare Elin till vår hjälp. Hon kan svara på alla våra frågor med den enda metoden som går att lita på. Matte. Hon har forskat och hon undervisar i ämnet. Kingen på matte helt enkelt. Det här är Vi räknar på det. Elin, jag vill ju bli modeinfluencer. Och nu undrar jag, hur många olika dagens outfits kan jag lägga upp? Fota nu. Spännande, Hanna. Det här kan vi räkna ut med hjälp av kombinatorik. Kombinatorik handlar om på hur många olika sätt man kan göra saker eller kombinera saker. Om du till exempel går på en restaurang där de har 5 huvudrätter och 3 efterrätter. Då kan du kombinera menyn på 5 gånger 3, alltså 15 olika sätt. Och det kallas för multiplikationsprincipen. Men nu handlar det om kläder, så hur många plagg har du? Ja, alltså jag vet inte så noga, men 115 tröjor, 11 par byxor, 3 kjolar och 12 klänningar, typ. Mm, just det. Men kan du ha klänning och kjol i samma outfit? Hallå, kan man kombinera klänning med kjol? Nej. Nej. Ja, okej. Okay. Min stylist har i alla fall sagt att man inte kan kombinera klänning med kjol. Så då har vi alltså 115 överdelar, 14 underdelar och så klänningarna separat då. Okej. Okay. I så fall så kan du skapa 115 gånger 14, alltså 1610 olika outfits med dina tröjor, byxor och kjolar. Men då måste vi ju lägga till klänningarna sen också. Så då tar vi 1610 plus 12. Det blir ju 1622 olika outfits. Det borde väl räcka ett tag. Yes! High five! Nej, hallå, titta på varandras armbågar. Ja, oh, just det. Armbågen. High five! Åh, funkar ju! Yes. Jäklar! Ah!